Så det är lite så här, man kan nästan börja med dem. Men här är det liksom, man rullar, man behöver en sån här liten form. Eller, aha, nu har vi det så här, så vi får liksom turas om. Och så tar man en sån här, kanske två eller tre ark, rullar runt och viker in. Exakt. Och så får man liksom vika eftersom att man får efter formen. Jag vet, alltså på vårt bibliotek i Gnesta så är det ju jättemycket återvinnings... alltså där det finns, jag tror att det är studiekretset som har, också skolan som ibland har workshops med gamla böcker. Och det är litterära tomater. Det blir exakt det här, precis. Och det, jag tänker att det, att det tar lite tid. Så får man lite... Ja, men titta! Yes! Ja. Och det här, bästa med det här är att det här kommer också liksom kunna planteras direkt i jorden. Just det. Det kommer ju liksom förmultnas. Mm. Liksom, man behöver liksom inte om... Nej. Man behöver inte planta.